igen. Season 2. Season 2 blir den här gången. Speciellt. Ja, vi tänkte ju skulle visa lite grann hur vårt liv ser ut nu närmaste 90 dagarna. Och det är faktiskt lite spännande för vi kommer faktiskt att vara på väldigt många olika platser. Ja, vi börjar ju med Bangkok på söndag. Mm. Och Songkran. Songkran som är det thailändska nyåret, den precis. Är väldigt speciell så den kommer ni hänga med på. Vi får en liten inblick i det. Det är ett stort vattenkrig kan vi säga i alla fall, så det kommer bli väldigt kul spännande. Att se. Så flyger till Sverige nästa torsdag, landar i Stockholm. Ja, så är vi där i en vecka och du ska ha ett stort 50-årskalas. Precis, då kommer lite kalas och lite annat också. Vi ska träffa mycket vänner. Mm, precis. Precis. Och sen 2015. Så åker vi till Rhodos och förbereder oss inför yogagruppen som ska komma, som är där en vecka sen. Börjar på maj där. Ja, efter det så tar vi en liten snabb sväng till Sverige en natt. Firar min dotters födelsedag en natt, en kväll. Och sen så flyger vi till Mallorca. Mallorca. Två dagar, två nätter. Firar födelsedag där med Malin, vår vän. Och sen flyger vi därifrån direkt till Skiathos. Där vi också landar inför en yogagrupp. Mm. En vecka? Nej, drygt en vecka. Mm. Och sen ska vi vidare och ha lite semester tänkte vi. Just det. Och det är Kimolos. Kimolos, ja. Just det, en grekisk ö till. Där, du har varit där, jag har aldrig varit där. Nej, det var länge sedan. Det skulle bli kul att se. Mm. Det skulle jag tycka. Och sen ska vi, sen. Vi borta runt Kim och kanske någon annan ö. Mm. Sen blir det Sverige över sommaren. Nej, vi ska till Rhodos och svänga och fira 50-årsdag till. Just det. Paris, min kompis som fyller, vår kompis. Fyller 50 också. Exakt. Sen är det Sverige igen. Och då ska vi hyra ett boende på Djursholm. Ja, det blir i juni månad. Mm. Och sen så ska vi åka till London med Oliver. Oj. Så det blir väldigt mycket olika resor. Så det blir en bild av vårt nomadliv. Och vi har ju en fråga som vi tänkte vi skulle ställa här nu till dig som funderar på det här med som kanske lever lite som vi eller vill leva lite grann som vi. Eller inte. Eller inte. Men hur känner du dig? Känner du dig som i själen så att säga en nomad eller en bofast? Du kanske inte lever ut det fullt ut än, men känner du dig liksom som en nomad eller en bofast? Och nomad kan också betyda att man stannar ett tag på olika ställen. Mm. Inte flyttar så mycket kanske, men som vi gör lite. Mm. Det är ju lite mer 5-6 månader kan det vara ibland. Ja, men vi väljer att lyfta väskan efter ett tag och testa ett nytt ställe. Mm. Jag har inte bara en enda fast punkt som vi återvänder till hela tiden. Så vilken är du? Nomadisk själ eller lite bofast själ? Ja, skriv gärna i kommentarerna här på YouTube-kanalen så är du välkommen till det. Bra. Häng med oss! 90 dagar!